Engan kvekku henne snoriga barn. Nu kastas de ut, nu står de på gatan. Hör inget hem, fryser som satan. Det är kallt, det är redan mitt i november. Till och med kråkorna de fryser till is. I detta läge får väl de flesta en kris. Men Kväck hon är inte som andra. Nej, hon bjuder på snaps och på sill och små korvar med senap därtill. Och man äter så mycket man vill. Och man äter så mycket man vill. Och sen köper hon varsin biljett. Tre av sina glin ska hon bjuda på bio. En komedi från 7 till 9. Sedan får lille Edvard en äkta Havanna. Då blir den gossen så tyst och så snäll. Och lille Heinrich, han får en smäll karamell. Sen hoppar hon i en taxi, far iväg till Negresco hotell. I en sliten kabaj av flanell, en gång ritad av Coco Chanel. En gång ritad av Coco Chanel. En kan Kväck i retråd dilemmar. På tusentals frågor har en kan ett svar. Hon tar dem i hand, hon ler när hon far. Bekymra er inte för små bagateller. De hellre lyckliga är min politik. Ska vi gå ut för? Ska du gå med musik? De orden minns folk i kvarteret. Varje gång när som allt går på tok. Hur kan änkan har blivit så klok? Hon som aldrig har läst någon bok. Hon som aldrig har läst någon bok.